Ja, här firar vi nationaldagen. Ja. Natasha ska nu Lång dyka. Lång leve Sverige. Bra. Oj, oj, oj. Det är lite kallare än i förrgår. Är det det? Eller kanske i början. Det är nog snarare, men det var lite kallt. Det var 7,5 grad som kallas i natt. Och det är nog lite kallare än det var i förrgår natt. Förstås. Du vet, jag kan inte zooma med den här kameran. Inte? Nej, inte med den här. Åh. It's so great.